Leskovats den 2 juli år 2015. Och det är onsdag. Dagen jag här kollar hur folk lever sina liv. En vanlig vardag eftermiddag. Kan man inte lampan lysa? Ja. Ja. För väl. Kolla vad resor kostar. Billigt. Det är en kille i fotbollslag. Ja. De är från Bosnien. Ja. Hans farsa, de tar alltid flyget till Bosnien. Mm. Så tar de en charterresa från Sarajevo. Han bara tjänar 15-20 000. Ja. Samma resa i Sverige, säger han. Det är 15-20 000 dyrare. Varför gör inte ni det? Du och Anna? Men jag... Ja, vi har pratat om det. Vi har gjort bilen senaste gången. Kolla, ser du det där huset? Högst upp, han har trädgård. Sista sandalen, den såg rätt sköna ut. Mm. De svarta. Jag ska köpa ett par då. Det är rött, hör du? Ja, ljus. Jag fick ju höra lite igår. Ja. Sätt så Sanjas ekonomiska... Ja. Men det tar väl ditt fönster då? Hon kommer ju berätta allt det där med sin morsa. Allt vi diskuterar igår kommer berätta med sin morsa. Thank you.
Filmar jag tjejen eller filmar jag trottoaren? Trottoaren. Vad mycket växelkontor då? Vad är det för fel på de där fönstren då? Ja, där uppe, för det första så läcker det in. Jaha. Vatten. De måste ju bytas lite omgående, men det kommer aldrig tjejerna byta, för det är inte det, det skiter de i. Sätter liksom handduk. Ska du inte köpa någonting till? Det var... Det var säcken? Ja, just det. Det gör vi personerat. Ja. Vad då finns det? Jaha. Handa vid bron, du vet. Ja. Ska du köpa glass? Ja. Köp det, så filmar du när du köper en glass. Vad ska du ha då? Ta vad jag tar som du tar. Filmar han mig, han den där snubben där borta? Vad sa du? Och den där tjejen, filmar han mig den där snubben där borta? Vad sa du till sin kollega? Vad sa? Jag vet inte hur det går bra. Alltså hon som jobbar? Ja. Säg, du ska säga att den är från inspektionen. Kolla hygienen här. När jag säger det, jag får dokumentera vardagslivet, de bara... Aha! Någon dåre. Slösa bort sin tid på det. Jo, det har kommit ut en ny bok om Tjeckmin där igen. Sån där som du har, fast en ny uppdaterad version. Berätta... Jag tror Gotze döper. Du fick min. Den du har hemma. Har du den då? Ja, det fick den av den här tanten. Här är en bra tag. Diskret infart. Där inne var det värsta grönskan.
Var det här med flygplan? Jo. Och nu är batteriet snart slut, mina damer och herrar, inspelat i Leskovac. Onsdagen den 2, eller tisdagen den 2 juli 2015. Klart slut.